Hej och välkommen till en serie samtal om framtidens möjligheter för en hållbar handel och en hållbar konsumtion. Vi ska i 3 panelsamtal lyfta detta viktiga ämne utifrån 3 teman. Framtidens hållbara stadskärnor, hållbar konsumtion och cirkulära affärsmodeller. Jag heter Maria Lagerman och arbetar med hållbar och cirkulär affärsutveckling. Och har de 2 senaste åren haft förmånen att vara en del av det projekt som står bakom den här samtalsserien. Reskills Textile and Fashion. Ett projekt som syftat till att underlätta för den nödvändiga omställningen som behövs i svensk textilindustri för att röra sig mot en mer hållbar produktion och hållbar konsumtion genom kompetenshöjning för framtiden. För faktum är, idag agerar vi inte på ett hållbart sätt och alla behövs för att vi ska kunna ställa om. För redan den 3 april i år, då tog våra resurser slut för hela året. Det var den dag vi började ta resurser för nästkommande år och det blir tydligt att vi lever över våra och andras tillgångar. Redan 3 kvartal för tidigt infaller våran overshoot day i Sverige. Och det här öppnar upp för frågan, vad är det vi faktiskt håller på med? Jo, i Sverige lever vi som att vi hade 4,2 jordklot per år. Samtidigt blir resursbristen allt tydligare och den negativa klimat- och miljöpåverkan allt större. Maten är det som utgör den största delen av vårt ekologiska avtryck, efterföljt av resor och konsumtionen av varor. Det här är ett förhållande till våra resurser och en resurshantering som vi måste förändra. Och Reskills-projektet har gett många insikter kring hur vi ska kunna ställa om till en mer hållbar konsumtion. Och den har visat ett stort behov av just kompetensutveckling. Både för den fysiska men också den digitala handeln. Den understryker också vikten av samverkan, främst för den fysiska handelsplatsen. Mellan näringsliv och det offentliga, fastighetsägare och närliggande servicefunktioner. Även politiken är tydlig. Sverige har som mål att bli världens första fossilfria välfärdsland. Inom det här målet finns också ett unikt konsumtionsmål där utsläppen från vår konsumtion ska minska. Och då behöver vi se en utveckling mot en mindre materiell konsumtion där nya affärsmöjligheter sker genom tjänster och upplevelser för att bidra till förnyelse och ett utökat utbud i våra stadskärnor. Vi behöver också se till att vi kan möta framtidens konsument. En konsument som är mer användare än ägare. Och den stora omställningen och den största utmaningen ligger faktiskt fortfarande framför oss. Vi är i behov av nya lösningar för att sänka våra växthusgaser eller utsläppen av våra växthusgaser. Men vi ska inte glömma bort, omställningen inrymmer också stora möjligheter. Och just att minska utsläpp kopplat till vår konsumtion är möjligt om vi får förändrade konsumtionsbeteenden och ett utökat utbud av cirkulära varor och tjänster. Så, hur driver vi långsiktiga affärer som ligger i framkant? Hur får vi vibrerande och attraktiva miljöer där människor trivs, där man upplever trygghet, där man vill främja det lokala, där man också vill bidra till en cirkulär ekonomi och en hållbar livsstil? Och det ska vi i vår serie av panelsamtal få lyssna till när våra paneldeltagare berättar om sina tankar och spaningar för framtidens hållbara handel och hållbara konsumtion. Häng med!